Ja, hej och välkomna till Kompaniet, där vi idag ska omkullkasta tesen att musikvideon är död. Och så ska vi reda ut hur mycket vampyrer vi egentligen kan stå ut med. Och för att ge oss svaren på dessa yviga gåtor så har vi med oss vår panel som toppas ut av Martin Rolinski, som ju är civilingenjör i grunden, men som har varvat det med musikkarriären lite grann. Jag skulle säga att det tar åt andra hållet. Jag var artist och så civilingenjör som en hobby, kan man säga. Du var pappa som så här skaffade ett riktigt jobb. Typ och så. Han blev norrlänning av någon anledning, känner jag. Polacken egentligen, men det var nära nog. Så. Men hur har det funkat liksom? Ja, det har det gjort. Jag har ju haft ett civilt yrke vid sidan av mitt artisteri också och sånt där. Så att jag måste alltid ha en massa bollar i luften. Är inte det lite bra? Kanske? Jo, men jag tycker det. Jag tycker det är lite som man ska göra nu för tiden. Man ska försöka hålla sig sysselsatt på lite olika fronter. Jessica Sjöberg som är press- och kommunikationsansvarig på Comhem. Gör du tvärtom att du varvar din karriär med lite musikkarriär på sidan om, eller? Jag önskar. Vad häftigt det vore. Men jag måste tyvärr svara nej på frågan. Är det så här, en liten hint till Martin? Ja, jag tar med mig in i studion och köra lite. Ola Eriksson som är sociala medieredaktör, vilket är ditt bästa musikvideominne? Jag är lite svag för Daft Punk's Around the World, alltså den håller fortfarande. Den är inte speciellt ny, men den är förbaskat snygg. Det är tur att videon är så bra, för jag tycker låten är skittråkig, men du gillar den. Ja, men jag gillar det. Det är en av de få låtarna som verkligen lyfts ganska många steg av en bra video. Ja, vad gillar ni för musikvideos? Alltså, den första jag kommer ihåg som verkligen påverkade mig, det var den här Peter Gabriel-videon Sledgehammer. Ja, stop motion med lergubbar som... Det är ju fantastiskt, det står ju sig än idag. Jag fattar aldrig låten, nu gör jag det, men det var ju videon som var hela grejen. Och det var ett bevis då hur starkt MTV var på den tiden. Ja, och vad tycker du? Ja, alltså jag kan tendera till att gilla musikvideos till musik som jag egentligen inte tycker om. Jag tycker om när det är så här påkostat och glammigt. Liksom. En Lady Gaga-video är jätterolig att titta på. Ja, vi ska prata lite grann om musikvideos strax. Men först så får vi oss en bit av det digitala tv-nätets gåvor. Varsågoda. Missa inte MTVs nya dramaserie. I weigh 324 pounds. You're gonna have to really change some lifestyle. Oh my god! I want to be in LA. It's what I've always wanted. The new Chelsea. Oh my gosh, it's amazing. So beautiful. Chelsea Settles. Söndagar 20.00. Inne i världens största fabriker handlar om mannakraft plus maskin plus press utan stopp. En helt ny serie. Factory Line. Torsdag klockan 22 på Discovery Channel. Ja, är du född på 90-talet eller senare så kanske den här nyheten kommer som en chock för dig. Men det fanns en tid när kanalen MTV spelade musikvideos dygnet runt och var, törs man väl säga, den ledande plattformen för artister och deras musikvideos. Men nu så är det många belackare som säger att musikvideon är död. Håller ni med om det? Nej. Nej. Det var helt fel att säga. Det är bara att titta vad som tittas på YouTube. Där är ju alla klipp som har riktigt, riktigt mycket tittare är ju klassiska musikvideos. Vilken roll spelar musikvideon idag, tycker ni? Den är ju på många sätt viktigare än någonsin. Alltså, den har ju på något sätt gått varvet runt ifrån att du har haft den här stormakten MTV som har tappat greppet av många olika anledningar. Och sen så hade du The Box i England som var en jättehit där folk fick välja lite mera. Och sen så är det nu en sökruta på YouTube som man kan dela ut det på. Jag tror att det någonstans kommer hamna någonstans mitt emellan. Så att musikvideon är viktigare än någonsin för att fler och fler kan titta på det och välja det själva. Men för vi som är det gamla gardet så att säga som minns just MTVs guldera, då var ju alltså musikvideon var ju en sån fruktansvärd hype. Kanske var typ klädsläpp för H&M idag till exempel med några samarbeten med någon känd designer. Då var det som man satt och väntade Michael Jacksons nya 14 minuters video skulle komma liksom. Gör man likadant idag tror ni eller? Nej. Det går, alltså hela beteendet har ju förändrats på det sättet. Du kan kolla på vilken video du vill, när du vill, hur du vill, hör på att säga. Och det är, så är det ju med all typ av konsumtion vad gäller musik eller tv överhuvudtaget. Så det har ju förändrats. Utan det, man måste, det görs ju fler videos än någonsin. Du behöver ju inte samma... Alltså, tidigare, förr så behövde man en jätte...
budget och hela produktionsapparaten. Nu så kan man faktiskt med väldigt enkel, ganska billig utrustning göra tekniskt väldigt bra musikvideos. Det finns ju ganska många exempel på det nu, känns det som. Det liksom krävs en 15-åring och en digital kamera och en bra talang. Och sen över en natt så får man en spridning som gör den här personen liksom världsberömd. Och det är ju faktiskt en väldigt häftig utveckling. Men det är intressant att du säger att det görs fler musikvideos. För jag tror det är en del av myten också, att det inte görs några musikvideos längre. Nej, man vet inte vad man ska se dem. Det är bara det att det görs väldigt mycket skit också. User-generated content är oftast user-generated crap. Det får man inte glömma bort det, för att det görs otroligt mycket skit. Men det handlar om att ha en fantastisk idé som OK Go har haft flera gånger till exempel på YouTube. Mm. Så att det handlar om att musikvideon ser annorlunda ut idag. Det handlar om att ha en fantastisk idé och kunna leverera den på ett bra sätt. Och sen kunna se det. Ni kom hem och startade en tjänst som heter Digster Play, som är just en musikvideotjänst. Berätta om den. Mm. Ja, men det är en musikvideotjänst som ligger i vår on-demand-tjänst. Alltså, vi märker ju en ganska stor efterfrågan från våra kunder på just musik. Och då tyckte vi att det var himla fiffigt att kombinera bilden som musikvideon ändå ger och musiken. Du ser lite här hur det ser ut. Precis. Mm. Men då är det playlist alltså med videos? Ja, det är spellister som professionella redaktörer från Universal Music sätter ihop i olika kategorier. Sen finns det mycket annat i den här tjänsten också, livekonserter och... Ja, men för förut var det ju VJs på MTV som, och redaktörer som satte agendan på något sätt. Man kunde sitta flera timmar och vänta på sitt hårdrocksprogram Headbangers Ball eller Yo MTV Rap som man gillade hiphop. Men nu kan man ju bestämma själv, liksom, nu vill jag höra hiphop. Ja, precis. Och så jag tror att det här är en tjänst också som man gärna använder på liksom, förfesten eller på glaset hemma. Och sen så projicerar man upp videon och musiken på någon. Det är mycket roligare att tvn står på med en schysst musikvideo, att det står en dator i ett hörn och bara kör den hela playlisten på någon annan tjänst som kanske inte har video. Materialet med sig. Mm. Vad har musikvideon, vad spelar den för roll tycker ni i relationen mellan artist och fans idag? Det är ju ett sätt att kunna kommunicera med sina fans. Ett bra exempel är den musikvideon som jag håller på att göra just nu. Där vi har utlyst en tävling som är avgjord och jag ska inte berätta mer om det. Var fick du den idén från? Jag ville hitta ett sätt att interagera med fansen genom en musikvideo, så vinnaren kommer vara med i musikvideon. så det är lite att hitta sådana typer av sätt. Sen så gäller det fortfarande att musikvideon ska vara jäkligt intressant och bra. Så att videon är jätteviktig. Däremot så gäller det såklart att man ser till att man sparar på krutet och släpper en video när det känns relevant och intressant såklart. Men jag tror att säga att musikvideon är död återigen är väldigt fel. Den är bara ska vi slå hål på den myten? Ja. Det kan man säga att den är en måste för att marknadsföra fortfarande. Ja, eller? Fast du kommer inte få se några glossiga dyra videos i Sverige, för det finns inga pengar för. Faktiskt. Utan du kommer få se smarta, intressanta videor från Sverige. Filmat med webbkameran. Ja. Men det kräver ju teknikens begränsningar, eller vad heter det, nöden är uppfinningens moder, ja, vad brukar man säga. Hörrni, Digster Play har funnits ungefär ett halvår. Mm. Vad har ni märkt för respons? Nej, men det här är faktiskt en tjänst som våra kunder har tagit emot med öppna armar. Och det som är rätt roligt apropå det här med att interagera med människor och konsumenter och fans är att våra kunder har mycket önskemål kring vad man vill ha i den här tjänsten och ringer till oss och säger jag skulle vilja ha med dansband, kan inte fixa det i den här tjänsten? Nu har vi faktiskt lagt upp en dansbandslista. Ja, väldigt brett. Det kan vara jazz och det kan vara klassiskt. Det är liksom inte bara en tjänst man tänker sig att det är bara musik som riktar sig till ungdomar som gör musikvideos. Utan det finns ganska brett. Så det finns ju väldigt mycket olika musikstilar i den här tjänsten. Det nya MTV kan man säga. MTV har ju gått ifrån att vara huvudsakligen musikkanal till att i dagsläget visa saker mer som det här. Kolla på det. Get him! My partner never knows when to get people. So give me any thought to what you'd be willing to do as a vampire for blood. No, but I'm guessing you have. You're clearly a werewolf right now. You're halfway there. Your shirt's ripped up. You got a hairy belly. I have cause to believe you may have contracted the zombie virus. He's obviously contracted the zombie virus. Dokumentär serien Death Valley. Söndagar klockan 22:55 bara på MTV. Serien Death Valley är nu på för detta musikkanalen MTV. Alltså jag måste fråga så här, har vi någon törst kvar för vampyrer fortfarande, eller är vi trötta på det? Ja, men lite kan man ju undra, för det har inte varit extremt mycket vampyrer de sista åren. Jag har aldrig haft någon törst efter vampyrer, men det är jag det. Nej, faktiskt inte jag heller. Jag känner att det här är liksom några generationer under mig som det här. Ja, men vad är det här? Hur länge ska du hålla på, tänker man? Är det någon av er som gillar att se det här? Nej. Jag har inte riktigt fastnat för det. Jag gillar den här filmen. Ni kanske är lite för gamla. Ja, men jag tror det. Sånt där, så
kanalerna är ju inte dumma. Det finns ju en anledning till att MTV kör det här istället. Det är väl onekligen det som fungerar. Det har ju varit väldigt mycket vampyrer sista tiden, böcker, filmer och allting. Så att det finns säkerligen en publik där ute. Det tror jag inte man ska. Men vilken beskriva. Är den publiken? Är det emo kids? Ja, den kanske är lite yngre än vad vi är. Det låter jag vara osagt, men det som sagt var, det är inte riktigt jag i alla fall. Det är väl någon nyromantisk grej kanske, att evig kärlek och saker och eviga på något sätt. Personligt så den här andra, vad heter den här, Twilight-filmen har jag korat i den sämsta filmen någonsin. Jag på skrika av Leda när hon gick runt och trånade efter honom hela tiden. För guds skull, du är 17 bast, släpp killen. Men det var vad jag kände i alla fall. Och sen dess har jag jättetrött på allt med vampyrer. Men nu kommer det någonting annat också, den här serien Death Valley. Handlar inte den om zombies? Zombies kanske är tänker på Walking Dead eller? Ja, Death Walking Dead kanske den heter. Ja, just det. Det kanske, är det det? Vad är det som tar över efter vampyrerna nu då? Alltså jag vet inte riktigt om jag kan se skillnad på en zombie och vampyrer. Liksom det känns lite samma sak som mig. Det är någonting lite halv olika grejer. Alltså, så är lite de är lite mer döda än första ut, kanske. Lite fulare. Ja. Det är om man undrar vem vinner en fight, en zombie eller en vampyr eller en pirat. För det är också en annan sak. Det är intressant. Ja, jag håller på piraten kanske. Det känns som det kan få hänga luften lite grann. Vi är dags att runda av. Martin, vad händer för dig närmsta tiden helt kort här? Nu är det göra klart musikvideo. Nu är det dessutom att göra klart och finputsa på de här låtarna. Så att det är mycket tid i studion just nu för mig. Och jobb, jobb, jobb. Lycka till, säger jag, och tack för att du mycket. Kom. Vampyrer och musik i en nätmix. Det var allt vi hann med för den här gången. Men se oss snart igen. Tack för att du följde med. Puss och kram. Hej då. Tungviktaren av politisk satir laddar om och tar sikte. Tonight's show is on like Donkey Kong. Med skarp ammunition delar han ut verbala örfilar. One newspaper called it the HIV of banana plantations. I finally understand why my high school health teacher kept putting condoms on them. Dagsfärsk analys med The Colbert Report. Tisdag till fredag klockan 20:20. För världens superkändisar finns det bara en person att gå till för fashion tips. Rachel Zoe. She has the absolute most impeccable taste. There's probably five top stylists. Rachel's the number one. Rachel's always super busy, and I totally get that. But at the same time, she's my wife. My personal life, my work life, all exist under one roof. Sorry, över Hollywoods favoritstylist. The Rachel Zoe Project. Torsdag klockan 22 på TLC. He's here. I think it was just a cat.